verkligen alla människor kan ta bilder. Det är inte svårare än att ta upp sin mobil, köra en pose och trycka. Det är allt som krävs. Kameran, eller mobilen, gör resten. Så bra är dagens kameror. Men det vi måste lära oss skilja på, det är den rätta exponeringen och den kreativt rätta exponeringen. Och det är det vi ska prata om idag. Mitt namn är Gustav Larsson och den här videotutorialen presenteras i samarbete med bildsajten Dayviews. Så här är det ju. För att det ska bli en bild så krävs det tillräckligt mycket ljus. Och de verktygen som finns i kameran för att det ska bli tillräckligt mycket ljus, det är bländare, slutare och ISO. Bländaren styr skärpedjupet, vilket är användbart när vi typ tar porträtt, när vi vill ha suddig bakgrund eller när vi vill ta landskapsbilder och allting ska vara i fokus. Bländaren. Slutaren har med tid att göra. Tänk rörelser. Kort slutartid fryser. Stillbild. Väldigt. Allting skarpt. Allting vattendroppar. Tänk sånt. Lång slutartid. Fånga rörelser. Rörelseskärpa. Kolla de molnen typ. Tredje ISO. Det är skapa lite möjligheter. Lite vingmål när det gäller. När vi vill ha ihop vår rörelse. Och vår skärpedjup. Så det skapar lite möjligheter. Men det är de här två som är huvudsakerna. Och du som har försökt fota manuellt vet att det är ganska omständigt att ställa in alla de här tre sakerna själv. Det är lite jobbigt och så ändras ljuset och ja, man får göra om allting. Men kameran är ju smart. Varför inte använda den? Men jag vill ändå ha en kreativt korrekt exponering, så jag vill kunna styra min slutare och bländare för att få det resultatet jag vill ha. Då är det så att det finns program för det som heter slutarprioritet och bländarprioritet i din kamera. Slutarprioritet, då är det här S-et på den här rulle, och ofta är det en sån rullkontroll. S eller TV på Canon-kameror. Shutter eller time value. Shutter priority. Det låter ställa in slutartiden. Allting annat fixar kameran. Aperture. Vi vill hålla koll på skärpedjupet. Om det är det som är det viktiga. Så kör vi aperture priority. A eller AV. Aperture value. Det är Nikon, Canon och olika kameratillverkare har lite olika benämningar på det här. För det är det så vi jobbar. Tycker du det här är lite vimsigt med begreppen, så gå in på min hemsida och läs. Länk finns i beskrivningen. Så kan du lugn och ro smälta det och sen komma tillbaka hit här nu. Okej, okay, så genom att snurra på kommandoratten, som jag tror den heter nu, så kan vi då välja A eller S, eller om du har kameran så är det AV eller TV. Så låta dig bestämma vilken slutartid du vill ha, respektive vilken bländare du vill ha. Och låta kameran sköta resten. Det låter ganska smidigt här. Du har full kreativ kontroll på din bild, men du gör inte alla finjusteringar själv, utan du låter kameran hjälpa dig. Sounds fair to me. Men det skapar ändå lite mer frågor. Alltså, när ska jag ha slutare och vilken slutare ska jag ställa in? Det är inte så jäkla uppenbart. Men det är just det vi ska gå igenom här. Jag kommer ge dig en metodik som du kan gå igenom i huvudet eller på papper innan du tar en bild. Och har du gjort det här några gånger så kommer du göra det utan att ens tänka. När du går ut, där du fotograferar, så vet du bara. Så här ska jag ställa in kameran för att få den effekten du vill ha. Jag har tagit fram ett diagram. Och det diagrammet ska vi gå igenom nu. Och jag tycker verkligen att du ska ta och ladda hem det. Jag tycker att du ska ta och ladda hem det precis nu, så att du kan följa med i resten av det här. För att det är du som ska lära dig, okej? Okay? Så pausa klippet nu. Och så hoppas jag att du fattade att du skulle ladda hem det där. Vi kör igång! Ja,
Vad ni nu har framför er, antingen på papper eller på dator, är en härligt litet diagram som jag ska gå igenom med dig. Och syftet är alltså att få en metodik, en tankegång på hur jag, de frågor jag behöver ställa mig för att få den kreativa exponeringen som man vill ha i sin bild. Mm. Till vänster, längst till vänster, har ni olika fotoscenarier. Saker som man skulle kunna tänka sig att man, det händer någon gång att man skulle fotografera. Följt av det är en gäng frågor om förhållandena och den utrustningen du vill ha. Eller den du har med dig. Alltså utgå från din egen utrustning. Om jag än bara tar en liten schablon här nu. Vi hoppar på från början. Jag kommer inte gå igenom alla för det tar för lång tid. Men se resten som lite läxa. Va? Läxor är kul. Typ. Fotboll. Utomhus. Det är första scenariot vi tänker oss här. Tänker fotbollsplan. Tänker inte allsvenska. Jag tänker mig något mindre. Det är dina barn eller dina potentiella barn som är ute och spelar fotboll. Det är en söndag förmiddag och det är knappt en liga. Fint väder, det är sommar liksom. Härligt, det är gött att vara ute. Så första frågan vi ställer oss då, det är hur ljus det är, vilken ljusnivå det är i bilden. För som vi har sagt 1000 gånger, och kommer säga 1000 gånger till, fotografi är ljus. Ljusnivå, fotbollsmatchen på sommaren, mitt på dagen, det är nice, det är ljust väder, nästan klar på himmel liksom. Kanske inte de perfekta fotoförhållandena, men det är väldigt mycket ljus. Så vi tar och skriver i här ljust. Nästa del är handlar om din utrustning. Vad har du för kamera? Du. Jag kommer ha lite schablonvärden här nu, men utgår från dig och din kamera. Så du får fylla i vad du vill. Utrustning då. Första frågan är blixt. Så behöver man. Har du blixt så är det. Vissa har ju det inbyggt och så här. Behöver man ha det? Nej. Eller? Det är väldigt ljust ute. Det är tillräckligt med ljus. Vi tog inte med oss blixten. Nej. Blixt. Stativ. Jag orkar inte bära. Inte ens jag orkar bära stativ till en fotbollsmatch. Inte en knatteliga i alla fall. Så jag har inte med mig stativ. Så nej, där också. Sista frågan är objektiv. Och här kan man lämna det lite kreativt. Du kan ju ska köra vidvinkligt och få hela fotbollsplanen. Eller så kan du zooma in, ta en längre brännvidd och få riktig action när någon sparkar bollen eller någon nickar eller annat sånt. Så, och jag gillar action. Tror det eller ej när jag bara tar landskapsbild, men action är kul. Så jag säger 300 mm. 300. Jag har något zoomobjektiv som går upp till 300. Så jag säger det. 300. Det är lite knepigt med längre brännvidden, men när det sitter så är det jäkligt kul. Nu kommer den stora frågan. The big poppy question. Och nej, jag ska inte fråga om du vill gifta dig med mig eller något sånt där. Utan jag tänkte fråga dig vad som är viktigast. Rörelse eller skärpedjup? Det är frågan. Det är den frågan du behöver ställa dig. En fråga, okej? Vad är viktigast? Vill du frysa, leka med rörelserna? Eller är det viktigt med skärpedjupet? Vad är viktigast? Action, sport. För mig, slutartid. Det är det som är det viktiga. Antingen, jag vill oftast bara frysa. Frysa en sekund när bollen... När man håller på och nickar iväg bollen eller när man drömmer in bollen i mål eller något sånt här. Något härligt moment som man vill frysa. Så jag säger att det är ett kryss där på rörelse då. Fotbollrörelse. Nästa del då är mode. Och vad menar jag med det? Jo, det är just det här. Skärpedjup blanda ihop allting själv. Blända prioritet eller slutar prioritet. Det är de två vi pratar om. Det är de modesen vi pratar om. S eller A. TV eller AV.
Rörelse, skärp, rörelse, slutatid. Rörelse, slutatid. Så det är slutatiden vi vill ställa in. Slutare. Shutter speed. Konstigt skiv. Men det stavas med S på engelska. Vi skriver in ett S där. Eller TV för ni som kör kanon. Och ja, mitt ser ut så här nu. Exponering då. Vi ska ställa in kameran. Det är det här hela syftet. Så vi vill komma till exponering. Vilka inställningar av de här tre sakerna ska vi välja? ISO står först, slutare, bländare. Vi börjar med ISO. ISO är synonymt med brus. Brus vill man inte ha rent generellt och därför sätter vi oftast en så låg ISO-nivå som möjligt. Och är det soligt ute och allt annat tillåter det så vill vi ha det så låg som möjligt. 100 säger jag idag. Fint väder, det är nice. 100 skriver jag på min ISO. Vad ska vara för slutartid då? Det här är lite utan tillärning. Så är det. Man kan givetvis testa allting i kameran. Det är det här det handlar om. Testa i kameran och utvärdera själv. Blir effekten som du vill ha det? LCD-displayen är perfekt. Zooma och härja och dana. Men för att få en tack sharp image av action, alltså en helt skarp bild, då är ett bra utgångsläge en tusendel sekund. Så vi skriver en tusendel på slutartid. Sista då frågan är bländare. Vad ska vara för bländare? Har du något förslag? 4, 5.6, 16. Jag vet inte. Det får kameran fixa åt mig. Det är därför vi ställer in kameran på S, på mode S eller TV. Slutar prioritet. Vi ställer in slutartid och ofta också ISO. Men kameran sköter bländaren. Han gör alla justeringar fram och tillbaka om solen går i mål eller annat. Vi skiter i det. Sträck, kryss, gör vad du vill, blaffa. Huvudsaken är att vi skiter i det. Okej? Okay? Så då vad vi gjorde. Vi kollar förutsättningar. Är det ljust? Vad har vi för utrustning? Och sen popping the big question. Vad är viktigast? Skärpedjup eller rörelse? Det är det handlar om. Och sen ställer vi in därefter. Riktvärden på dämpliga slutartider, det lär man sig genom att experimentera själv eller att jag berättar det för dig eller någon annan. Ja, då har vi lärt oss utgångsläge för att få en kreativt korrekt exponering av att fotografera fotboll. Känns bra. Vi hoppar på nästa. Jag tänker hoppa över barnkalaset kväll. Där kan man ju tänka sig att det är lite mörkt och att barnen är uppe och springer mycket. Och har du någon blixt kanske den kan användas. Eller har någon liten snabbare glugg med stor möjliga bländare så kan man ju testa den. Men det lämnar jag till dig. Och det jag ska prata om nu är istället det tredje alternativet med porträtt. Okej? Okay? Har du inte fotat porträtt så tycker jag du borde. Det är skitkul. Människor är skitkul. Och en bild ser inte ut som den andra beroende på vad de gör ansiktet när man fotograferar dem. Ha? Ingen bild är lik den andra. Du kan ta 100 bilder på en person på samma ställe och de ser inte likadana ut. Vi kör på trätt. Vi kör på trätt. Ljusnivå. Vad tänker vi? Vi tänker... Jag tycker om att fota porträtt utomhus. Jag tycker det är skitbra när man har de här overcast days heter de på engelska. När man har ett tunt lager moln över hela. Så det är jämngrått men ändå ganska ljus liksom. De här skuggorna försvinner nu. Nu kanske jag har lite skugga här för att jag har ett fönster som kommer där.
Vi har fått mjukare ljus och mjukt ljus är det vi vill ha när vi fotar porträtt. Men vi vill fortfarande ha ljus. Så vi skriver ljust här. Mm. På porträttraden nu. Ljust. Har vi blixt? Har den så visst. Men halva syftet med att hitta de här fota på just de dagarna man har det här lätta molnet över hela. Så behöver man mer eller mindre ingen blixt. Nice va? Mm-hmm. Kom ihåg det. Så vi har ingen blixt. Stativ kan man ha. Jag tycker det är roligare att kunna röra mig, finjustera lite så här. Vad som känns bäst. Kanske lite uppifrån eller kanske lite nerifrån eller lite från sidan så här. Och det går snabbare utan stativ. Så nej. Objektiv. Klassiskt porträtt. Härifrån och upp. Är 85 mm. Objektiv. Bra utgångsläge. Mellan 50 och 85 beroende på vilken kamera du har. Så har du ett hum om vad som känns lämpligt till det. Så jag skriver 85. Gör vad du vill. 85 mm. Och vi ställer the big question. Skärpedjup eller slutare? Vi vill ju att personen ska synas. Ja, vi vill inte ha någon störig bakgrund som träd eller löv eller stad eller något sånt där jobbigt. Så vi vill att den ska vara suddig. Så vi vill ha fokus på ansiktet men bakgrunden ska vara suddig. Lite som det är just nu när jag filmar. Då syns ju jag men bakgrunden, även om det finns så är den inte riktigt så skarp. Och det är snyggt. Tycker man generellt. Så då pratar vi om skärpedjup. Kryssa skärpedjup. Mode. Vilket mode tar hand om skärpedjup? Vilken kamerainställning tar hand om skärpedjupet? Aperture. Bländare. AV. Så vi skriver ett A här. Eller AV då, för kanon. Exponering, det är hit vi vill komma. Vad ska jag ställa in kameran? ISO:t, som vanligt, så lågt som möjligt. Men vi har ju inte, kanske inte riktigt, riktigt så mycket ljus som vi hade när vi fotade fotboll här för ett tag sedan. Så vi kanske får höja den lite. Så lågt som möjligt, men höja den lite, kanske. 200-400. Känns det bra? Vi får testa lite. Jag säger 400. 400. Och slutar den då. Jag hade ställt in kameran på bländarprioritet. Då ställer jag in bländaren och kameran fixar resten. Kameran fixar slutartiden. Okej. Okay. Skit i den. Blaffa, kryss, streck. Jag drar ett streck. Och bländaren då? Vad är lämplig för bländaren? Vi vill ha suddig bakgrund. Kort skärpedjup. Och det innebär att vi vill ha en stor öppning. Liten ger djupt skärpedjup, men vi vill ha en stor öppning. Det jobbiga här är att en stor öppning är ett litet bländartal. Det finns en väldigt logisk förklaring till det som vi tar en annan gång. Men ett litet tal, stor öppning. Så vi sätter ett litet tal. Testa. Testa från, jag vet inte vad du har. 1,8, 2,8, 4, 5,6. Det är inte vanligt så här. Men ja, testa där. Men ha det så lågt som möjligt. Jag säger 4. 4 vill jag ha. Och värt att tänka på då är typ, ja, näsa sticker ut. Öga är bra. Örat är bakom. Fokusera alltid på ögat. Är inte ögat skarpt så kan du slänga hela bilden. För då blir den inte bra. Nästippen kan hända lite vad den skiter jag i. Och ligga så örat. Det kan vara kul att ha hela skarpt. Men framförallt ögat. Fokusera på ögat. Bländare 4. Och voilà, vi är klara. Vi kan ta vilka porträtt som helst.
okej. Okay. Svårare än så här är det inte. Jag väljer bländare för att jag vill kontrollera skärpedjupet. That's it. Fire away. Och nu, förutom att fota fotboll, så kan vi nu ta jäkligt schyssta porträtt. Sweet! Dansföreställning. Kanske inte alla fotar dansföreställning. Tänk, det är ungefär som en konsert. Man har... kan tänka sig ett... tänk er ett konserthus i ett random stad. En scen, stor scen, upphöjd så här, och sen är det publik nedanför, sittande publik tänker jag nu, och kanske till och med någon terrass. Det går väl in några hundra personer i den här lokalen, jag tänker mig. Det är massa ljus på scenen, men inte jättemycket ändå, och salen är helt nedsläckt som det brukar vara. Och här är det någon du känner som ska dansa. Grannen, dottern, kusinen, vännen, whatever. Du ska i alla fall, hade tänkt fota där, så du tar med dig din kamera in. Och fundera nu på vilka inställningar du ska ha. Då ställer vi oss första frågan: hur är ljusnivån? Ja, det är ju... det är väldigt mörkt där folket sitter, där publiken sitter. Men det är inte där vi ska fotografera, så det skiter vi. Uppe på scen däremot så finns det belysning, men det är kanske inte jättebra. Som det ofta är, speciellt på mindre scener. Eller när de inte riktigt tänker på oss fotografer eller filmare. Så vi för övningens syfte så kan vi säga in att det är ganska dåligt. Vilket till och med säger att det... kameramässigt sett är det ganska mörkt. För kameran är lite sämre på att se ljuset än vad våra ögon är. Som du kanske lär dig märka efter ett tag när du har gjort det här länge. Ögonen är underbara. Dansföreställningen, det är mörkt. Blixt, no, det får du inte ha på det här, i den här konserthallen. För att det stör. Det stör för mycket. Både publiken tycker det är jobbigt, men framförallt de som står på scen tycker att det är vägen. Ingen blixt. Det är någonting man kan fråga om man verkligen vill ha blixt. Fråga gärna, fråga först. Ibland får man faktiskt. Hur som helst, stativ. Du får inte plats med det. Tänk dig om du sitter ner i ett säte och sen ska ställa upp stativ i... nej. Nej. Objektiv. Det är en ganska stor sal, så att du behöver långt fram om du ska ens få en bild på den här, på din kamrat. Så det blir ganska lång brännvidd. Vi säger 200 mm. Givetvis anpassar man sig 200. Rörelse eller skärpedjup. Rörelse eller skärpedjup. Dans är ju rörelse. Det är ju vad dans handlar om. Så vi kryssar rörelse. Mode. Ser ni logiken här nu? När det var rörelse så hade vi S. Hade vi skärpedjup så var det A. Så nu har vi rörelse. Sätter vi S. Eller TV. ISOT. Boosted up. Så högt du kan. Det är mörkt. Okej. Min gamla kamera hade högsta ISO på 1600. Den här har... min nya har väl... 12 000 kanske någonting. 12 800. Så långt din kamera kan gå. Det kommer bli brusigt. Ja, men du får en bild. Okej, okay? Vad är viktigast? Så högt som möjligt. Jag säger 6400. Det är så högt min kamera kan gå nu. Eller någon kamera. Vi har valt S, slutarprioritet. Så vi säljer in en slutare. Och vad sätter vi den? Rörelse. En tusendel sekund satte vi på fotbollen ju. Här kanske det inte går riktigt lika fort. Så vi sätter... Vi sätter... en... 500-del sekund. Typ, vi testar. 1 genom 500. Och bländaren... ja, den behöver vi ju inte ställa in. Men det är...
bra att ha öga på den även om du inte ställer in den. För det du kan och förmodligen kommer att se är att den blinkar. På det lägsta värdet ditt objektiv kan gå. Om det är 5,6 eller 4 eller 2,8. Så står den där och blinkar. Så kan det vara. Och anledningen till det är att kameran vill öppna upp. Han vill ha ännu mer ljus. Men han kan inte. Han kan inte öppna upp bländaren mer. Och så är det. Tar du en bild då så kommer du få en bild. Men du kommer få den underexponerad. Och vad vi får göra då, det är antingen att konstatera att vi får underexponerade bilder. Eller att helt enkelt sluta. Inte ta några bilder. För har vi höjt upp ISO:t så mycket som möjligt och sänkt slutartiden till ett, eller höjt slutartiden så blir det så lång som vi kan tänka oss gå liksom, för att få den effekten vi vill ha. Så går det inte mer därefter. Vi kan inte få in mer ljus. Och det är situationen då, det kommer situationer där det kommer hända. Där bilderna blir för mörka. Man kan ju köpa en ny kamera eller lägga ner hur mycket pengar på det här som helst. Men för att få sänka den ribban så att du kan ta bilder i mörkare situationer. Men det är inte magi. Än. Tyvärr. Så det var den lilla poängen jag ville illustrera. Det finns tillfällen då det är för mörkt. Okej. Jag har fyllt i hela pappret. Och jag hoppas nu du har fått en liten tankegång på hur man tänker här nu. Du har ett scenario som du ska fotografera. Vilken ljusnivå, de förutsättningar som finns. Hur ljust det är, vilka kamerasaker du tar med dig ut. Om det så är vidvinkel eller om det är tele som du vill fota med. Vi pratar om den stora frågan. Skärpedjup eller rörelse? Skärpedjup, bländare, A, AV. Eller så har vi då rörelse, slutartid, S, TV. Använd dem och låt kameran göra så mycket den kan för att få den bilden du vill ha. Så kan du inte bara få en rätt exponering utan kan även få en kreativt rätt exponering. Känns det bra? Bättre hoppas jag. Träna på det här. Ta med lappen ut de första gångerna. Det kanske ser lite töntigt ut. Men ta det för att du vill lära dig. Annars. Att ha i tankarna är att så fort du låter kameran göra någonting. Så kan det vara tillfällen då kameran gör en fel. Kameran är inte perfekt. Ljusmätningen är inte perfekt. Så när du fotar väldigt ljusa saker. Snö. Eller väldigt mörka saker. Natten eller lavasand brukar jag som exempel, så kan den få fel, men det tar vi en annan gång. Det här är få in det kreativa i bilderna. Det är det som är det roliga, det är det som verkligen tar det till en ny nivå. Så spring ut och träna, det är det som gäller. Så tills nästa gång så hoppas jag att du kan de här inställningsmetodikerna. För då öppnar så många dörrar. Nu faller jag ner. Ha det bra! Och idag ska jag prata om tre saker. Ganska snarlika saker. Men ändå tre saker som jag tror förbryllar ganska många där ute. Det är begreppet zoom, brännvidd och brännviddsförlängning.